Vi tror på den enskilda människans kraft och förmåga att skapa positiv förändring. Vi är så imponerade av dig, Andreas, och det är min stor glädje att vi får ge dig Childhoodpriset. Stort grattis! Och vi hyllar Andreas! Grattis till Childhoodpriset 2022! Det känns konstigt, men det är ja, roligt samtidigt som att det är väldigt konstigt för just jag. Men det här blir ett kvitto på att man gjort någonting bra. Men kvitto på att gör jag någonting bra på dagarna, det är ju när jag ser att barnen är glada. Det är mitt kvitto på att jag gjort någonting bra. Men det här är liksom, det är ett annat kvitto. Men det viktiga kvitto, det är när jag ser barnen. Att de är glada.